Som ytterligare en gäst i det här programmet så har vi brottsplatsutredaren från polisen, Berno Lövdahl. Välkommen Berno. Tack, tack. Vi sitter hemma hos Berno när vi spelar in det här och det susar från, så vackert från en kakelugn som det brinner i här i bakgrunden. Så det skapar en sån trevlig stämning här i rummet där vi sitter. Så om ni undrar vad det är som susar och knastrar så är det kakelugnen. Jag tänkte att vi skulle prata lite grann om äldres säkerhet. Det här är ju ett program för pensionärer. Det vill säga när man har fyllt 65 och uppåt, men det är många, det finns säkert många fler lyssnare som har intresse av det. Men som äldre tänker man ofta på sin säkerhet. Du som brottsplatsutredare på polisen ser ju väldigt många situationer som vi kan drabbas av. Och där kanske äldre är lite mer utsatta än andra. Och då tänker jag på inbrott, att bli av med sina pengar när man går på snabbköpet eller så vidare och så vidare. Och det där tänkte jag vi skulle resonera lite om, för vi läser väldigt mycket om det. Är det vanligt med inbrott och ficktjuveri och sånt där? Ska vi behöva vara oroliga? Oroliga tycker inte jag ni ska behöva vara på det sättet. Det går väldigt i vågor när det gäller både bostadsinbrott och när det gäller ficktjuverier och andra tillgreppsbrott då som det finns, ja, som vi har då. Så att rent generellt så skulle inte behöva, eller så vill jag inte säga att man behöver vara orolig. Sen hävdar jag ju inte att tidningarna ljuger, utan de skriver säkert sanningen, men sanningen kan ju upplevas olika, eller om man ska säga, beroende på vem den når. Och har man kunskapen så behöver man heller inte vara så orolig. Det finns, gissar jag, en hel del saker man kan tänka på som gör att man klarar sig bättre i sådana här situationer. Och det ska vi också prata lite grann. Men det här jobbar ni naturligtvis mycket med ifrån polisens sida. Hur vanligt är det? Vi har läst nu de senaste åren väldigt mycket, nästan varje dag, om inbrott i våra bostäder och lägenheter. Ja, det vill jag kunna säga så här då, att det är ett väldigt säsongsbetonat brott på så sätt att det är mest vid mörka tider och när man kanske åker bort sportlov, påsklov eller något sånt här då. Men mest, den största delen av, om man säger då, inbrott i bostäder eller lägenheter då, det rör sig om, det är på hösten de begås. Vad beror det på, det, att det är säsongsbetonat? Ja, det är ju, tjuvar gillar inte ljus kan man säga, utan de vill arbeta i mörker. Och det är ju en mörk tid då på hösten. De vill smyga sig lite. De vill smyga sig lite. Så att där finns det ju då väldigt många brottsförebyggande åtgärder man kan vidta med olika saker som vi skulle kunna gå in på. Men hur väljer en inbrottstjuv ut sitt offer? Eller sin lägenhet eller villa? Eller vad, är det? Vad tittar den på när den ska göra en sån här ingrepp? Ja, det tittar de ju på om det till exempel är huset är nedsläckt, om det är skottat, om det är snö, om det är liv och rörelse runt huset. De kan titta på om du har post i din brevlåda. Många olika saker, men mycket vad vi har sett de här åren jag har jobbat med den här uppgiften, så har jag märkt att på de flesta ställena så har huset varit nedsläckt när de har haft påhälsning. Så det betyder att egentligen ska man tänka på att ha lite lampor tända med timrar och lite sånt där. Det, sånt hjälper alltså? Det hjälper absolut. Det är en bra åtgärd. Sen finns det ju även de som har lite koll på sånt här och kanske åker och rekar, som det heter, att de åker runt och tittar och letar efter objekt. Så kan de ha såna här uppgifter att de är, eller de tittar efter om det är samma lampa som är tänd. Och då kan det hjälpa att man har en god granne eller något som går in och kanske tänder en annan lampa vissa kvällar. Att man flyttar runt det här och man som tar in posten och som kanske skottar eller klipper gräset. Och såna här saker då. Man ska ge intryck av liv och rörelse i huset som minskar risken för att man får påhälsning. Ja, absolut så kan man. Hur är fördelningen mellan villa och lägenhet?
Det är också väldigt, väldigt, om man ska inte säga säsongsbetonat, men det går i vågor. Och det har att göra med vilket klientel som utför de här brotten. Tjuvar, de specialiserar sig. Vissa ger sig på villor och vissa ger sig på lägenheter. Men om man ska rent krasst se på antal så är det ju mest villor som blir påhälsade då. Hjälper det med att sätta in larm? Larm är en god hjälp. Men man ska inte förlita sig till 100% på larmet. För ett larm tjuter och de kan ha med i beräkningarna att det tar ett visst antal minuter för polisen eller väktarbolag att komma till platsen. Och då hinner de på några minuter så hinner de söka igenom ganska mycket av lägenheten. Så att man ska inte förlita sig till fullo på det, men det är ett bra komplement. Ibland läser man om att det är grupper av människor som reser långa sträckor och gör en sorts turné där man gör inbrott här och där. Ja, när det gäller villainbrott och lägenhetsinbrott så det är ju svårt för oss att säga rent generellt att det är den typen av människor. Men det är väldigt mycket som vi misstänker kan vara personer då som reser från stad till stad och som har specialiserat sig på de här brotten och göra inbrott. Om vi ska prata lite grann om just det här, den här brottet där man ger sig in i någon annans bostad och tar grejer. Vad skulle du säga är de viktigaste sakerna man gör för att skydda sig? Det är ju som vi säger att egentligen det viktigaste för att skydda sina saker så är det ju egentligen att ha dem i ett bankfack. Men då gör de ju inte mycket nytta. Men man ska försöka att inte förvara mycket kontanter hemma och heller inte mycket smycken. För det är kontanter och smycken som är det stora som de är ute efter. Och det är lätt att stoppa en ficka och det är lätt att sedan avvara när man ska sälja det till olika uppköpare och sånt här då. Och det här du sa förut med att se till att man har lite lampor och att det ser ut, huset ser bebott ut om det är en villa, att det är skottat eller gräset är klippt och att det ligger sopor i soptunnan har jag hört talas om också ska vara bra. Ja, absolut. Och det jag kan säga med då när man har. Det finns olika studier med de har pratat med inbrottstjuvar och för att egentligen höra vad de anser är den bästa brottsförebyggande åtgärden. Och det de har kommit fram till då det är ett bra eller om man ska säga en bra grannsamverkan där man talar om för sina grannar när man åker iväg. Man uppdaterar dem om man ska vara borta en stund och att man har god kontakt med dem så att man kan lyssna och man kan höra. Man kan se om det är något som avviker då, om det är något på gång då. God gemenskap i trappuppgången och god gemenskap på gatan. Ja, absolut. Man pratar med varandra och tipsar varandra och kollar ovanligheter. Ja, och var nyfiken. Det är vad jag brukar säga att du som allmänhet kan vara nyfiken. Det är vi poliser och det kan också ni vara nyfikna. För det är så man kan på ett vänligt sätt gå ut på gatan om man ser någon som man inte känner igen och fråga om man kan hjälpa till med något. Om de söker någon speciell person eller något liknande då. Och så märker man då ifall de blir rädda och far iväg eller? Det finns en annan typ av vad jag skulle kalla brottslighet. Det är när människor tar sig in hos äldre och ger sig ut för att vara någonting annat än där de är. Ibland ger man sig ut för att vara en myndighetsperson eller någon i vården och så kommer man in och huserar och får med sig grejer som tillhör den boende. Hur skyddar man sig från det? För att man vet ju inte alltid vem det är som står vid dörren. Nej, och man behöver inte vara
väldigt rädd, det tycker jag absolut inte man ska vara. Man kan öppna dörren, man kan titta vem som står på andra sidan dörren. Man behöver inte släppa in dem i lägenheten, det ska man väl undvika att göra. Men jag kan ju säga så att om man kommer, är det någon som ringer på dörren och säger att de är ifrån kommunen eller de kommer ifrån något... Fastigheten kan det vara ibland. Fastigheten eller... Ja. Be dem legitimera sig och du får se och kanske skriva upp de uppgifterna som står på legitimationen. Och sen ofta så vill ju de som utför sådana här brott, de vill ju inte legitimera sig, utan då blir det att då försvinner de istället. Så att var nyfiken även där, att man frågar vad de är för några och vad de gör där. Sker det mycket sådana, den typen av brott? Det är även där så är det väldigt säsongsbetonat, eller det är väldigt, det går upp och ner. Det går i vågor, för det har mycket också med den här kringresande folket då, alltså de som åker runt och gör vissa brott i kommunen och i den ena kommunen den ena dagen och sen åker de ner till nästa kommun andra dagen och så går det så här. Det är för att de är på något sätt upptäckta efter ett antal brott, så vill de ju inte vistas på den platsen mer då. Man måste vara en ganska bra skådespelare om man gör såna här grejer också. Ja, absolut. De är ju proffs på det här, för det är ju deras sätt. Det är ju deras sätt att få in pengar. Det är ju deras levebröd, om man säger så. Och vi är ju oftast väldigt vänliga, vänligt inställda och öppna gentemot främmande människor, och då riskerar vi ibland att bjuda in människor som inte skulle bjuda in. Ja, och som sagt var, man kan öppna dörren, man kan fråga vad de vill, men man behöver inte släppa in dem i lägenheten. Och skulle det vara så att de tränger sig in, ja men då ringer man ju 112. Då ringer man polisen. Då ringer man polisen. För då är det ett så kallat pågående brott. Och då ska man inte vara rädd för att ringa 112 och tala om vad som har hänt. Ytterligare ett tillfälle där man kan bli utsatt för människor som vill komma åt ens pengar eller kreditkort eller annat, det är ju när man går och handlar och rör sig i en butik. Och det läser jag också om då och då, att man har blivit av med sin plånbok när man vandrar runt där. Mm. Man kan till och med ha den i sin axelväska och ändå är den försvunnen. Det vill säga, det är någon sorts ficktjuvar som gör detta. Ja, och deras modus är ju oftast att de sticker ner handen i väskan i öppna väskor. För att många glömmer att stänga sina väskor, utan de har dem öppna. Och då är det någon som kan smyga tätt in till och plocka ut plånboken ur deras väskor eller fickor. De har stora öppna fickor. Så att det är en sak man kan tänka på där, så är det att man stänger igen sin väska. Att man håller den hårt, väldigt tätt in till sig. Och även att man stänger igen fickor om man har det i fickorna. För man ska hela tiden göra det svårare för dem. För att ju svårare det är, ju lättare är det att de blir upptäckta. Och det är ju det de inte vill. Där ska man alltså skydda sig genom att helt enkelt placera sina tillhörigheter och pengar på ett lite svårare ställe. Ja, så att absolut. Det inte syns. Så att det inte syns. Nej, just det. Sen har vi ett annat problem där då. Det är ju vid bankomater, vid uttagsautomater, när man plockar ut sina pengar. Tänk då på att skydda er kod som ni trycker in. Att håll ena handen för och så trycker ni in med den andra handen. Så att ingen bakom ser när ni trycker in er kod. För att det har vi också sett, att det är inte bara de kontanterna ni har på er som ni kan bli av med. Utan får de då tillgång till ert bankomatkort och de har sett när ni har tryckt in er kod, så kan de gå tillbaka sen och tömma ert konto på pengar då. Så att det är viktigt att man skyddar sin kod. Ytterligare en sak som jag vet oroar äldre, det är att gå ut efter mörkrets inbrott. Jag tror att rädslan är att man ska bli överfallen eller någon rycker väskan eller någonting annat. Den oron vet jag är påtaglig bland äldre människor. Hur allvarligt är det? Hur rädd ska man vara när man går ut efter mörkrets inbrott?
Jag tycker faktiskt inte man behöver vara rädd. Det är så väldigt sällsynt dessa brotten händer. Sen givetvis så behöver man ju inte utmana ödet och gå på mörka ställen, utan man kan ju försöka hålla sig på upplysta ställen. För det är lika så där, så är det de som begår de här brotten, de vill inte synas, de vill inte bli upptäckta. Vi har haft en väldigt stor provkarta på saker som man kan drabbas av. Och väldigt mycket av det här ser du i ditt dagliga arbete. Vad skulle du vilja säga för att lugna alla våra lyssnare att det är ändå inte så farligt att bo i Sverige? Det är inte så farligt att bo i Jönköping. Vad kan du lugna oss? Jättebra fråga. Alltså jag som polis och ser det här dagligen, jag känner väl ingen oro för min eller min familjs eller mina släktingars hälsa, så att man ska råka ut för något sånt här. Det är väldigt sällsynt, och jag tycker inte man ska oroa sig för mycket, utan ni kan vara trygga. Det tycker jag, i ett sånt samhälle som vi har idag i Jönköping, i Sverige, i Jönköping, så är det faktiskt ett väldigt bra samhälle, tycker jag. Och väldigt mycket, om jag förstår rätt, av det vi läser om, det är egentligen fredagnätter i centrala stan utanför restauranger där det lätt uppstår bråk mellan enskilda människor. Ja, och så är det ju med. När tidningarna skriver att någon har blivit misshandlad här och där, eller man ska säga så, på olika ställen, så rör det sig mest om då berusade människor som är på väg hem ifrån krogen sent, kanske går ensamma. De kan ses som lätta byten för de här som begår såna här brott då. Det kan vara något att de har stött ihop på dansgolv som de sen gör upp utanför dansställena sen, och det brukar alltid finnas en liten anledning till att de här olika händelserna inträffar. Så att om man skulle drabbas av någonting av det här som vi har pratat om nu, hur gör man då? Ringer man polisen? Ringer man 112, eller vad gör man? Ja, vid pågående brott, som vi säger, alltså när brottet är i nutid, alltså när det är när du ser det, eller när det har precis inträffat att kanske någon har lämnat din lägenhet, då är det 112 som gäller. Vi kallar det för, i många broschyrer så står det akuta lägen, men och då tror många att då ska det vara så väldigt akut, men det är inte det, utan det är vid sådana här tillfällen som när det är pågående, alltså när det är i närtid, nutid, så ska man ringa 112. Då kommer ni med blått ljus? Då kommer vi med blått ljus. Då är det full fart. Och då, sen har du de här andra. När det har hänt, alltså det har hänt till exempel en dag eller några timmar, då kan man ringa. Så när det inte man har sett någon person i anslutning till brottet, ja, då kan man ringa 114 14 och göra en anmälan. Och har man då haft påhälsning i sin bostad, så kommer det ut en polis direkt till platsen som gör en bedömning huruvida brottsplatsundersökning man ska göra då. Går det att klara upp många av de här brotten? Vi sa förut att det är människor som rör sig över stora geografiska områden. Lyckas man få ordning på mycket av de här tillgreppen och inbrotten? Tyvärr så är det väl ett brott som vi har inte lyckats få utredda, utan det här är ett brott som de ofta kommer undan med. Men beroende på vad allmänheten ser, vi är väldigt behov av era ögon där ute och hur mycket ni ser och hur mycket ni skriver ner och som ni kan lämna över till oss sen, så har vi väldigt stor hjälp att få en framgång i utredningen. För mycket handlar ju om att saker görs när varken vi eller ni är på platsen, och då är det svårt att sen knyta några personer till brottet.
Men vi har tur ibland. Vi gör ju kontroller ute på våra vägar. Och vi kan stöta då på personer med stöldgods i bilar. Eller om vi är ute och promenerar på gator och torg. Så kan vi även hitta lite stöldgods och vi kan knyta dem till olika brott. Så det, vi ska både ha tur och vi ska ha allmänhetens hjälp. Så kan vi nog lösa det mesta. Där sa du en sak som slår mig nu. Hur, om grejerna blir tagna, hur får jag tillbaka dem om ni hittar dem i någon tjuvgömma? Det finns någonting med märkning man borde tänka på. Ja, sen vill jag inte påstå att man ska behöva märka upp alla sina saker. De mest värdefulla saker är oftast kanske märkta gällande guldklockor, guldringar, smycken och sådana saker. För då kanske det står ett namn eller ett datum inristat i de här sakerna. Eller när det gäller då smycken och sånt så kan det vara väldigt bra att ha fotografier. Att man tar fotografier på sina ägodelar som man sen kan visa upp. Och vi kan då jämföra med det vi har hittat i tjuvgömmor eller i, på sådana ställen. Då. Så att dokumentation är ju väldigt bra i sådana här lägen. Berno, jag vet att vi känner oss väldigt trygga med den polismyndighet och den, det som du representerar och dina kollegor. Och vi bor i ett väldigt bra land där det finns besvär av det här slaget men ändå inte så att det är oöverstigligt utan ni gör ett bra jobb och jag vill tacka dig för att du ville vara med i det här programmet och berätta om dina erfarenheter och ge oss lite tips och råd. Och framförallt skulle jag säga att lugna oss lite. Vi ska vara kloka och förutseende och göra det vi kan, men vi måste inte gå och oroa oss. Tack Berno. Tack.